Då ska jag stoppa in värdet minus 3 istället för x och beräkna värdet. Så då får jag här då x som minus 3. Och sen ska det kvadreras och det är parentes runt det här eftersom det är x som kvadreras. Och värdet för x är minus 3. Då ska det bli parentes på det sättet. Och sen minus 2 multiplicerat med minus 3 plus 1. Och kvadraten på ett negativt tal är positivt eftersom minus 3 gånger minus 3 det är plus 9. Så 9. Och så sen har vi minus 2 gånger minus 3. Ett negativt tal multiplicerat med ett negativt tal det blir positivt. Och det är 6 och sen plus 1 här. Och 6 add, eh, 9 adderat med 6 det är 15 plus 1 det är 16. Så svaret är 16.